Vem fan sitter och tittar på det här? Vem i? Vill jag? What the fuck? God morgon och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 12. Precis vaknat. Gjort frukost. Idag så ska jag på en ansiktsbehandling. Så det är lite spännande, jag är lite nervös. Jag ska vara där 2:00. Så bara sticka. Om typ 1,5 timme. Jag har ju fått nya linser. För att jag typ fått en annan styrka på ena ögat. Ja, jag ska testa ut i alla fall. Nej, fitta. Jag tappar kameran. Jag vet inte vad, alltså, man måste väl göra hudvård innan, alltså, jag ska ut, jag måste ju ha SPF, och så här är jobbigt. Jag köpte en ny SPF i alla fall, som jag tänkte testa. Den här har jag införskaffat mig för att alla älskar den här, och den ska tydligen vara skitbra som en primer under smink. Men jag tänker att jag rengör ansiktet bara. Smörjer in med kräm och solskydd. Det jag ska göra idag, det är microneedling. Och jag har velat göra det skitlänge. Men jag har inte gjort det för, alltså, det är dyrt. Det är jättedyrt. Så jag har liksom så här skjutit på det. Men... Ah, fuck, jag rör mig. Så bokade jag för några veckor sedan. Och nu är det dags. Och jag har bokat så att jag ska göra 3 behandlingar, tror jag det var. Och det är då att man skadar huden så att den läker igen. Och när den väl läker så får man lite fördelar med porer som ser mindre ut, fina linjer som försvinner, pigmenteringar som försvinner. Man kan fejda akne är genom behandlingen. Så det låter ju verkligen skitbra. Och jag vet att det är många som har fått jättefina resultat. Så jag är så taggad. Jag har ganska mycket ärr och sånt här på huden, som ni kan se. Både gamla och nya. Från gammal akne och finnar som jag får ibland. Jag har mycket porer som ser väldigt stora ut. Jag har velat göra detta. Hur gör man? Vi ska se. Skaka flaskan väl. Ja. Som sagt, jag har velat göra detta skitlänge. Och nu är det egentligen dags. Jag har faktiskt aldrig någonsin varit på en ansiktsbehandling. Så detta är första gången. Jag har aldrig varit och gjort någonting med huden så. Den ena linsen känns jättekonstig i det här ögat. Det var typ mycket tjockare än den andra och jag vet fan. Nu är 12:20. Jag ska ta 8 minuter att cykla dit. Så jag tänker att jag cyklar 20 i. Ifall jag inte hittar, för jag vet inte helt var det ligger. Jag är hemma från behandlingen. Jag är lite andfådd. Det är väldigt mycket uppförsbackar. Det är det värsta med att bo i Helsingborg. Om man liksom rör sig neråt. Så det är skönt när man ska dit. För det är nedförsbacka hela vägen. Och man behöver inte cykla. Men när man ska tillbaka så är det hemskt. Jag är ganska röd i ansiktet. Jag var jätteröd efter behandlingen. Men nu har lagt sig lite. Så det är inte så farligt som det var innan. Men fortfarande lite röd. Alltså jag blir så förvånad. Men alltså det gjorde inte ont. Det kändes bara som att någon kliade mig i ansiktet jättemycket.
Så jag blev jätteförvånad. Men alltså det gjorde inte ont. Det var nästan skönt. Det som är lite så här känns obekvämt. Det är nu efter. Det är ganska stramt. Och det kliar lite och svider. Alltså Johan, fy fan! Men Sebastian, kan du sluta skrika? Snälla! Men annars så är det bra. Jag köpte med mig lite produkter hem. Som jag ska använda under tiden mellan kurorna. Och så ska jag tillbaka om 5 veckor och göra en till behandling. Här är lilla Siri. Hon fyllde 2 år sedan. Va? Nej, hon fyllde 2 år för 1 eller 2 dagar sedan. Så hon är en liten 2-åring nu. 2 år! 2 år! 2 år! Jo. Så här har vi lite produkter som jag ska använda under tiden. Den här rengöringen. Detta serumet. Och sen detta som hette serum, men det var dag- och nattkräm. Och sen så har vi en SPF. Sen så fick jag även med mig för att hon la en sån här sheetmask på huden efter behandlingen. Så jag fick med mig den hem så att jag kan använda den. Jag är verkligen jättenöjd också med hudterapeuten som jag valde som skulle utföra behandlingen, för att jag har kollat, alltså jag har kollat runt i flera år för att jag väl gör detta så länge, men jag har liksom så här inte hittat någon som har känts bra. Hon hade jättemycket fakta och kunskap om ämnet och jag kände mig liksom verkligen trygg. Det kändes tryggt att hon skulle köra in nålar i min hud. Den här salongen som jag bokat tid. Om ni är intresserade av ansiktsbehandlingar i Helsingborg så känner jag mig väldigt trygg med behandlingen och det känns mycket bra, och jag ska ju dit flera gånger. Jag ska boka tid om 5 veckor, ska jag in till behandling, sen så har jag ännu en behandling. Och sen får vi se om jag gör mer. Beroende på vilka resultat jag har fått. Och om jag inte ska göra mer microneedling så kommer jag gå dit och bara göra liksom vanlig ansiktsbehandling. Kanske en gång i månaden eller så. För att det var väldigt nice. Det är så här lite spa-upplevelse. Så det kan jag tycka att jag kan unna mig. Lite då och då. Jag har tänkt att jag ska rensa lite här hemma. För som ni vet så ska vi flytta och jag vill gärna rensa och unna lite saker innan dess. Så tanken idag är att jag ska rensa i badrumsskåpen. Vi har ju en hårds och ett badrumsskåp. 2 egentligen. Så jag ska rensa där. Slänga sånt som är slut. Saker som inte används. Ja. För just nu så, alltså badrummet är så kaos. Alltså det är grejer överallt. Det får inte plats i skåpen. Så det behövs göras någonting där inne. Om ni vill se min hud på nära håll. Så är det så här just nu. Det är väldigt stramt. Ja. Ni ser här på det här bordet, alltså här är kaos. Massa kartonger med saker som jag köpt. Här är lite grejer här i. Jag tänker att jag ska städa här för det här är jätteäckligt. Sen så tänker jag att jag ska gå igenom allt här. Och se om jag kan rensa ut någonting. Ställa det lite bättre, för just nu har jag så mycket saker så jag vet inte var jag ska ta vägen. Nu har jag satt masker där, ansiktskrämer där, SPF serum och rengöring och toners där. Så tänker jag att den här tomma biten, där får de nya produkterna stå som jag ska använda nu mellan behandlingarna. Så, nu ser det lite
bättre ut här i mitt lilla badrumsskåp. Jag har faktiskt rensat ut lite grejer och sånt som typ är slut. Den här ser ut, den här från Claire's. Den här tyckte jag inte om. Den lägger sig bara som en hinna på huden. Den är jättesvår att få bort. Och jag tyckte inte den tog bort smink så bra. Så den kommer jag inte köpa igen. Den här är slut. Den här peelingen från Skin Treat har jag tyckt om. Den irriterar inte min hud. Och man får ett fint glow. Ansiktskräm från Cetaphil. Helt ok. Men kommer inte köpa igen. En SPF. Från Eucerin. Tycker inte om så mycket. Så nope. Den här är inte slut. Men det här är C-vitamin och jag har haft den ganska länge. Så jag tror att den har hunnit bli gammal. Så jag kommer göra mig av med den. Sen så här saker som jag inte kommer använda. Som jag har fått i Look Fantastic Box. Som jag slänger. Två stycken cheek masks som jag har använt. Och så har jag sparat serumet. Men inte slängt förpackningen när jag använt upp det. Och sen en oljerengöring, ett balm som jag använt upp. Som jag inte kommer köpa igen. Jag tänker att jag ska göra en liten sån här kur med bikarbonat och ättika och kokande vatten. I avloppet här. Rätt och fint. Jag försöker använda typ så här. Så typ bra produkter som möjligt för miljön. Så jag använder ju så här grönsåpa typ i allting. Såna här vanliga grönsåpa. Och sen så använder jag ättika och bikarbonat och det här vattentricket. Och även ättika och sånt till annat. Jag ska bara städa av detta lite också. Det behövs. Och Sebbe kan inte böja sig ner när han spottar efter han har borstat tänderna, så han spottar allting som står på vasken. Så har vi tvål, handsprit, handkräm. Vi ska fortsätta att rensa, men jag... ska man äta en glass? Tänker... Det är det jag sitter och tänker på, klockan är snart 20:05 är klockan. Svårt om vad snabbt tiden har gått idag. Och det klär jag. Men jag ska inte pilla på ansiktet. Okej, vad vill du? Jag tror jag vill ha en 88. Vår mat har kommit. Jag är inte helt säker på. Jag tror jag tog typ Los Angeles. Eller typ California, jag vet inte. Men det var med så här vegetarisk bacon och grejer. De har ju helt veganska burgare. Och du tog... Den hette hot någonting. Ja, det var någonting med hjortronsult tror jag. Hot sauce. Ja. Och jag tog sötpotatispommes och en aioli. Jag och Jessica ska åka till Göteborg. Vad är den största risken med att åka till Alperna? Det stämmer, man ser inte det. Den här vet jag att jag ska slänga för jag kommer ändå inte använda den för att den var inte bra. Samma sak med det här torrschampot. Hoppar. Hårolja jag ska slänga. Här har vi lite skit. Den ska jag ha. Där kan vi behålla allt. Vi ser den här då. Olaplex. Lite såna. Fan är det? Den kan vi slänga.
Denna är slut, men jag behåller den för om jag ska fylla på den. Nej, här kan vi också behålla saker. Ja, jag tror faktiskt att jag har allt vi kan rensa ut där. Här. Allt ska vara kvar. Här kan man ju rensa däremot. Den här ska jag slänga. Aldrig använt. Vi slänger. Den här är ganska... Nej, men den luktar fortfarande bra. Så den kan vi behålla. Den här är ju... Den var inte mycket kvar. Den behöver jag använda upp. Jag har... Fan, slattan. Nej! Fitta! Ja, men den luktar jävligt gott så den behåller vi. Behåller den här brun utan solen. Däremot... Dessa ska slängas. De här åker. De här tror jag att jag har haft i typ 8 år. Så de slänger jag nu. Den är slut. Den här var hemsk. Så den slänger vi. Den här ser jag ju att den är endast grön. Så den slänger vi också. Den brun utan solen som jag tycker om är den här. Nu har jag inte använt brun utan sol på flera månader. Men jag tänker att jag ska göra det nu i sommar för att få lite färg. Så den här tycker jag om, den är helt genomskinlig så den färgar inte av sig och liksom äcklar ner kläder och sängkläder och sånt, utan den är helt genomskinlig. Sen nästa låda så har vi bara, ja, lite hudvård och sen har vi lite påfyllning av hårprodukter som jag använder. Och längst ner, här ska jag också behålla allting som är här. Här hade jag behövt rensa också. Här är sådana saker som jag använder ofta. Här hade man kunnat, den här kände jag, den luktar bajs när jag använde den. Så den kan slängas. Okej, det var inte så mycket jag skulle göra mig av med ändå. Ja, välkomna till min dusch. Nu känner jag ändå att jag har gjort ett ganska bra jobb på att rensa ut grejerna. Alltså ni förstår inte hur taggad jag är på att flytta. Jag cyklade ju förbi vår nya lägenhet. Så jag längtar så mycket tills det är dags. Bara liksom få packa ner allting. Alltså till och med taggad på alla flyttgrejer, för annars är det, tycker jag, hatar att flytta. Man måste flytta på saker och sånt här, men jag är till och med taggad på det denna gången för det känns så himla bra. Och jag är så taggad på att inreda den nya lägenheten. Jag vill verkligen att det ska bli fint. Jag har redan planerat lite så här vad jag ska köpa för möbler, för vi ska köpa en del nya möbler. Till exempel den här tv-bänken ska jag sälja. Och så ska jag ha något annat. Men jag har inte riktigt så här bestämt mig för vad jag ska ha. Och sen så ska jag troligtvis måla om. Det stod och de har sagt att de skulle måla om innan vi flyttar in. Men jag vet inte om det gäller alla rummen. Så vi får se hur det ser ut. Men annars så ska jag måla om i några rum. Alltså, jag är så taggad. Nu känner jag att jag måste fan gå på toa. Jag kom på det nu att jag skulle tvätta mina sminkpenslar idag. Så de som jag använder så här typ varje dag, de har jag här. Så jag tänker vi tar med hela denna till badrummet så ska jag tvätta penslar och sminksvamparna. När jag tvättar penslar, sminksvampar, så använder jag bara vanligt diskmedel. Jag tycker det funkar bäst. Just det, till sminksvampar så är det mycket lättare om man har en sån här handtvål. För då kan man verkligen så här jobba in det i svampen. Så man kan få den riktigt ren. Som denna ska vara ljusrosa egentligen. Den är typ orange. Jag hade behövt köpa en ny sminksvamp.
faktiskt. Man ska ju inte ha dem allt för länge. Kolla som ni ser, den har typ en helt annan färg nu. Jävlar vad skit den var. Klar! Okej, nu är det faktiskt dags för lite hudvård. Klockan börjar bli mycket. Så jag ska använda de nya produkterna för första gången. Jag är typ rädd för att röra mitt ansikte. Så börjar vi med rengöringen. Den här luktar gott faktiskt. Och detta är då produkter som hon rekommenderade att jag ska använda mellan behandlingarna. Jag fick ju med hem sheetmasken som hon använde. Så den ska jag... Gud. Den ska jag använda nu, så ska jag ha på den typ 20 minuter. Lägga mig i soffan. Kolla på mobilen och ha denna på. Tar vi av sheetmasken. Så nu ska vi gå in med serumet. Och sen då sist dag- och nattkrämen. Jag har snart sett färdigt en hel säsong av American Horror Story på 2 dagar. Jag började se den igår. Och jag har snart sett färdigt hela säsongen. Så kan det gå. Kids don't feel safe. Parents don't want to take a chance. Security guard finds it. Ideas. Go. We buy a pig and feed it to Bobby. Take a leader. Oh yeah, number 5. Let's just mosey on. Nu är faktiskt klockan ganska mycket. Jäklar vad jag är röd. Och jag ska ta och gå och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla vloggen. Vi ses nästa vecka. Ni får ha det så jättebra. Hej då!